kilar till sig på en gång, men han blir hjälpt åt rätt håll eller Gottfridsson. Nu, och där lägger vi en lite grann så där på taket en Amazon och så kommer han ner på hjulen igen. Det är bra med höga vallar runt omkring. Det är Micke Gottfridsson som är i ledningen. Där 45-man reser upp sig, Ola Larsson ifrån Arboga, och fortsätter igen då. Ronny Örn är tvåa just nu, men på behörigt avstånd. Och så har vi Patrik Eriksson från Teknisk på tredje plats. Och här kommer han Gottfridsson med sin skottkombi. Han har 10 poäng, han ska få 18, han ska ta sig upp till någon av finalerna tycker jag. Om han klarar det här i 2 varv till, vi får hoppas att han gör så. Arboga-föraren som var på sidan börjar få rött på sig ändå, så att han har kontakt med Anke Johansson ifrån Kil. Och Gottfridsson, han åker lugnt och fint utan några stora åtgärder, så tar han sig runt och så tittar på 11 där nere nu när försöker han gå på utsidan. Kommer upp jämsides, kan han hålla sig kvar där uppe så det måste bli vallen för de båda. Nej, där går de jämsides som ett par komprimander på kyrkgången, och så är det snart bara ett stort karambolage av alltihopa. Ni kan inte åka upp för den slästen, den är alldeles för brant. Håller på banan för man. Och så kommer han tillbaka igen här då, över 11, och så är han uppe på den andra plats. Ja, men vilket race mina vänner, vilket race utav nummer 11 här, Patrik Eriksson. Ska han klara det här runt hela banan? Nu tar han stora svängar och då passar han på att åka förbi honom där. Om inte annat så gör 67an det i alla fall. Schürmann och någon mer. Men han är nere på en 4:e plats i alla fall då. Han har chansen att göra en sån här manöver en gång till och plocka publikens jubel för sin friska körning. Vi ska se vad han åstadkommer där på sista varvet. Den gode Patrik. Här är de på väg nu då. Det är lite styrigt. Det är nummer 78 där, Helmin, som får en 6-poängare och får 17 totalt. Men här var det 8 för honom som kommer. Och så är han på utsidan där igen. Och så kommer de tillbaka här. Det är nummer 11. Patrik Eriksson. Uppe väldigt fin. Helmin är 2. Och får 6 poäng. 5 poäng och 11 för Schürmann. 4 poäng. Ja. 4 poäng och publikens jubel för Patrik Eriksson. Och så var det 45-man som får 3 poäng.